Känner sig barn viktiga i vuxnas närvaro idag? Är de värdefulla för precis som de är? Tyvärr så tror jag vi vuxna ibland är lite för upptagna med så mycket annat också, så att vi glömmer. Kanske se vad barnen, de vet, alltså de tolkar in så mycket annat som de tänker att vi vuxna behöver göra. Mm. Och ta jättestort ansvar och anpassa sig efter vår verklighet, och vi tror att de är nöjda, men så jag tror inte alltid de känner sig så viktiga. Jag tror ibland det är lite som föräldrar, att man tror att de här yttre betingelserna är viktigare än vad de är. De här med att vi ska, åh, vi har inte kunnat åka utomlands, vi har inte kunnat göra de här stora sakerna. Medan de saker barn ofta kommer ihåg som minnesfyllda, det är de här små sakerna av närhet. Mm. Då när vi läste den här sagan tillsammans, eller där farmors bil gick sönder, eller alltså sådana här grejer som liksom förknippar oss med varandra. Mm. Att det är mer det de kommer ihåg. Men jag tror man ska fatta det, att de här stunderna av närhet. Mm. Av när vi möts på riktigt. Mm. Där vi blir sedda. Ja. Och där vi delar kanske en gemensam upplevelse av någonting. Mm. Det tror jag med. Istället för det här väldigt formaliserade. Att vi ska shoppa och vi ska göra sig. Och vi ska, utan de här... Jag sitter och tänker på en krönika jag läste, men det här brukar jag tjata om, men det var en liten 4-åring, alltså mamma skrev den här krönikan, hon skulle gå till simhallen, och sen så 4-åringen frågade flera gånger, mamma, då kommer du titta på mig när vi är i simhallen? Ja, visst, klart, jag kommer titta på dig, gumman, så. Och hon frågade flera gånger, och sen så kom de till simhallen, till den här simundervisningen, och då skrev han, då fattar jag vad hon menar, för då satt ju de flesta föräldrar med sina mobiler, alltså de tittar ju i mobilen, de tittar inte på sina barn. Mm. Så det var det hon var bekymrad över. Mm. Kommer du att titta på mig? Mm. Kom, var det där den här artikeln kom efter att de skulle förbjuda mobiltelefoner och ingen aning. På badhus. För det har de pratade de om i något sammanhang. Ja. Fast var det inte för att som smygfilmade och smygfilmade? Ja, jo, det var det kanske. Det var det hänt så många tillbud också. Ja, det var det. Att man läser upp det. Tänk, det är samma sak som med allting annat, att det kanske handlar om attityder som måste förändras. Än att vi ska, för det blir knepigt att ta bort den biten, för det är ju en del av vår tillvaro. Men kanske behöver vi fundera på hur vi använder oss av sociala medier, mobiler och paddor. Mm. Mm. Men vad menar ni, för ni pratar om, vi har nämnt flera gånger här, just med att barn ska bli sedda. Mm. I vilka situationer ska barn bli sedda och bekräftade? Det är ju inga speciella situationer, tänker jag. Det är lite hela tiden liksom. Men naturligtvis inte varje sekund liksom, utan det är, man ska kunna vara tysta tillsammans också. Mm. Men barn som är tjuriga och bråkar, hur kan de bli sedda? Genom att bli tagna på allvar, tänker jag. Genom att inte försöka bara kolla bort ett beteende som man tycker är jobbigt, utan att förstå att det finns kanske något behov där bakom som inte jag har förstått, som jag inte har sett. Att jag är intresserad. Att vi behandlar våra barn likvärdigt. Att barn har samma behov som vi, vuxna. Mm. Att bli sedd i det. Och där tänker jag ju på en händelse, en mamma som berättade. När hon gick i en butik och hon stod och tittade på saker. Och sen dottern stod och tittade på någonting annat som hon var intresserad av. Sen var mamma alltså färdig med det hon var intresserad av. Och sen skulle gå vidare och höll på att rycka i ungen att gå vidare. Men kom på, nej, men du står ju också och tittar på någonting. Alltså det är ju alltså lika mycket värt. Det, alltså ditt barn är lika mycket värt. Att bli sedd på det sättet. Mm. Att vi är likvärdiga. Mm. Som en annan vuxen, ja, hade precis. Vi inte gjort så. Nej. Men jag tänker just det här om barn är tjuriga och de har inte fått som de har velat. Alltså att bli sedd, är det samma sak som att få som man vill? Nej. För är det som du säger, Tina, att man inte fått som, alltså, jag förstår att du är arg för att du inte får det du vill, men är det, alltså, vad det nu beror på, det kanske är glassen innan maten. Nu ska vi snart äta, och äter du glassen nu så blir du mätt. Jag förstår att du får vara arg och ledsen för det. Mm. Så det, men det innebär ju mer att man blir bekräftad i sin känsla.
Att man kan få bekräftelse på att man, vilken känsla man har, men det innebär inte att man ska få sin vilja igenom. Nej. Jag tror vi underskattar det, vi vuxna, just det här kraften i att bli bekräftad i sin känsla. För jag tänker, om man drar en parallell till vuxenvärlden, om jag kommer hem och har haft en jättejobbig dag på jobbet, är siggig och sur och tycker att jag vill nog inte gå till jobbet nästa dag. Så, och min man hade mött mig med att, nej men byt jobb då. Mm. Eller liksom, det fattar du att du måste gå till jobbet nästa dag. Så hade ju inte jag känt jättemycket för att prata med honom. Och jag hade inte, det var inte råd jag var ute efter. Att han kan bekräftelse och förståelse av att det låter faktiskt som du har haft en skitdag idag. Mm. Och känt man lyssnad på sig i det läget. Och jag tänker barn som kommer just från skolan kanske har haft det. Misslyckas på provet, kompisarna var taskiga, läraren har gett någon snutig kommentar och så kommer man hem och slänger med väskan och så får man kanske något dumt att måste du slänga med väskan så, alltså, istället för att just bekräfta att hur har du haft det idag egentligen på riktigt, det är inte som när var skolan idag bra, för det tror jag liksom, det hör man inte på, utan att man liksom får den här äktheten. Så då är det bättre att säga att just nu hinner jag inte prata med dig. För jag har lite upptagen i mitt huvud. Men jag vill jättegärna höra hur du har haft det. Mm. Så att man är liksom på banan. Och inte bara gör saker och ting per automatik. För ibland så kan man kanske tro att vi har bra kontakt. Men det har vi egentligen inte. För det är en sån här papegoj. Alltså den går. Det är autopiloten. Vi kopplar in. Det blir inte särskilt äkta. Det blir inte särskilt intressant för våra barn att ha den konversationen. Då svarar man autopiloten också. Mm.